Det här är det tredje uppdraget på en och samma dag. Vi har fortsatt att ge ryssen flertalet smällar och vi kan bara hoppas att vi kommer att fortsätta med just den saken. Dagens mål är en logistiknod som understödjer ett motorskytteregemente som just nu håller på och närmar sig våra styrkor vid den georgiska gränsen. Det är viktigt att fienden inte avancerar allt för mycket fram tills dess att förstärkningar anländer från Italien. Vidare så är vår flygbas Batumi väldigt överbelastad just nu. Och därför så kommer vi att försöka återta Senaki. Senaki är dock fortfarande sönderbombad och därför så kommer vi att avsluta uppdraget med att landa på en vägbas i närheten. Målpunkt är brytpunkt 3 och vi kommer att flyga på lågan hela vägen in. Då så, rutinen är väl etablerad vid det här laget. Vi ser till att starta upp planet och sådär ja. Stänger av huvudvarningen och förbereder för att mata in koordinater i systemet. Vidare så ska vi se till att spridningen på våra bomber är runt 10. Vi vill inte att de sprids allt för mycket. Utan tanken är att de ska falla relativt nära varandra. Nu tycker jag Batumi visserligen inte att vi kan påbörja en start, men det struntar jag i. Vi kommer behöva utföra det här uppdraget relativt fort och då är det bättre att vi kommer i luften så fort som möjligt. Centralkalkylator 37 är redo för uppdrag och matar just nu in koordinaterna för uppdraget. Vi ser också till att sänka vår stol lite. Och vi borde vara klara för att taxa. Det är visserligen en C-130 och några F-5-or på banan där. Men vi är redo helt enkelt. Jag har uppfattat att Batumi vi taxar till startbana 3-1. F5-orna är iväg. Vi väntar här vid gula linjen tills dess att C-130 är iväg också. C-130 är iväg, vi taxar till startbanan. Sådär ja. Står på bromsarna.
cleared for takeoff when ready. Climb 300 at QFE 28.32. Uppfattat Batumi, vi stiger 300 QFI 2832. Vi är iväg, ställ upp. Dessvärre så kommer vi inte göra det Batumi ber oss att göra. Vi kommer inte stiga till 300. Vi kommer istället att hålla oss lågt över vattenytan på väg in till målet. Fram tills dess att vi är feet dry och det börjar bli dags att flambera ekorrar med vår EBK. Max släckt. Vi ankommer brytpunkten och börjar snart få torra fötter. Vi ligger på 20 meters höjd. Vi kommer vara tvungna att justera det, annars så kommer vi att stifta närbekantskap med ett träd, vilket jag inte riktigt har sådär jättelust med. Zon 1. Raka vägen in mot mål. Och vi hoppas att ekorrarna håller sig lågt i träden den här gången, så att mekanikerna slipper plocka ut dem ur motorn när vi är klara. Fäller upp säkringen. Vi ankommer målet på ungefär 100 meters höjd, så att bomberna får tillräcklig tid att verka ordentligt. Flight. Tvåan anfaller sitt mål. 15 kilometer kvar. Jag tror vi ligger lite för högt. Vi behöver korrigera. Vi ligger rakt på. Fem kilometer kvar. Jag undrar om det där är målet och vi har börjat drifta lite, eller om... Yes, vi får utgå från att det vi precis flög förbi där borta var vår måltavla och att brytpunkten har ändrats något. Vi får vara försiktiga nu när vi sticker in. Vi har förlorat vårt överraskningsmoment. Tvåans BK90 verkar ha gått på mål i alla fall. Vi följer upp med en gång. Det där kallar jag god verkan i målet. Vi sticker utåt.
Max släkt på väg ut. Ringfit 1 Stingray. Recover at Roadbase Alpha near Sycamore. Contact bearing 116.1. Då drar vi till vägbasen vid Sukumi. Det kommer bli intressant. Vi börjar närma oss Sukumi, så det är dags att ta en titt efter den där vägbasen då. Och förhoppningsvis sätta en okej landning utan att skrämma allt för stort slag på de som kan tänkas använda vägen. Men jag utgår väl ändå ifrån någonstans att vägen är avspärrad för vårt bruk. Där nere har vi Senaki. Ser ut att vara i okej skick. Vägen är den här som vi har nedanför oss, som vi passerar över just nu. Inte direkt den bästa av vägar med tanke på att det finns lyktstolpar på båda sidor av den. Faktum är att jag undrar vad i helvete de tänkte på. Men vi får helt enkelt göra det. Antingen det gäller att landa på en helt annan väg och sen taxa hela vägen dit. Men det tror inte jag är gångbart på riktigt samma sätt. Vi fäller ner. Du kan sticka tillbaka till Batumi så länge. Flight, RTB. Så trimmar vi något. Det kommer krävas en rätt exakt landning här för att vi inte ska krocka in i någon av lyktstolparna. Som sagt, jag undrar bara varför de inte helt enkelt bara har kapat några av lyktstolparna redan, men det är så det får vara. Vi kan nu för sig avbryta den här landningen som jag inte... Nej, vi avbryter. Vi skulle faktiskt kunna landa längre in och sen taxa vägen fram. Jag vet att det är den där rakan de vill att vi ska landa på, men jag tycker inte om lyktstolparna. Det finns också en väg precis nedanför oss, men den tror inte jag kommer bära ett stridsflygplan. Men jag överväger nästan om inte landa borta vid träden är det enklare sättet att göra det här på. Vi får dra på lite gas. Och så kommer vi runt. Så prövar vi på det viset helt enkelt. Reversator. Det här kommer inte gå bra. Vi kommer in för snabbt. Tillbaka på vägen. Vi behöver komma tillbaka på själva vägen. Sådär, ja. Och så slår vi av motorn innan reversatorn tar oss tillbaka ut i gräset. Sådär, ja. Och så kan vi slå av radion. Sådär, ja. Och sen så kan vi taxa hela vägen fram. Det där var en väldigt hårresande landning, men jag tror att det var bättre att den skedde på det viset än att
vi behövde kapa lyktstolpar med våra vinge. För vi landade ändå lite fel. Vi landade lite i gräset, men uppenbarligen så störde inte det landningen allt för mycket. Vilket jag ändå får vara tacksam över. Vi ska vara väldigt noga med att inte landa i gräset igen. Utan vi får också sakta ner lite här i svängen. För som ni ser, här finns det ett gäng lyktstolpar och så en elledning. Att landa här skulle varit väldigt, väldigt knepigt. Vi skulle behövt komma in nästan för perfekt. Springfield 1 Stingray, stand by for Tolsky. Taxi to your rearming area, await further instruction. Uppfattat. Står till och med en jäkla lastbil i vägen här. Står väldigt mycket saker i vägen här faktiskt. Ombeväpningsplatsen är rakt fram och sen till vänster borde den vara. Om jag kommer ihåg det hela rätt. Jag är faktiskt lite impad över att vi tydligen inte har skadat landningsställen allt för mycket. Men det återstår att se när vi startar hur svårt vi har skadat våra landningsställen. Klart är att vi har tagit lite skada i alla fall, men det kan lika gärna vara från kulsprutorna på planen. Så där så stänger vi också av navigationsdatorn och fäller ner siktlinjesindikatorn. Jag misstänker att vi kommer att skickas upp snart igen, men jag hoppas inte. Jag vet, det är lite ostabilt också, men innan vi börjar med debriefingen så vill jag bara säga att egentligen så finns det en annan sektion av uppdraget vi precis spelade. Tanken är att man ska starta från vägbasen och sedan anfalla en artilleribataljon. Men tydligen så är det så att uppdraget är buggat. Och det upptäckte jag på helt fel sätt. Att lyktstolparna finns där, det går inte att komma ifrån i nuläget. Det är någonting som så sent som den 18 april var inte var fixat. Man kan visserligen göra som jag, att man landar på en annan plats. Men för mig fungerade inte det i längden eftersom min reversator blev skadad i landningen. Och jag ska vara öppen med att jag har prövat, anledningen till att ni inte har sett så många Wrath of Thunder-uppdrag på sista tiden, det är för att jag har haft svårt att klara av den där landningen. Så när reversatorn var trasig och jag befann mig på en plats där jag inte längre kunde ladda om, så var det bara, nej, jag nöjer mig med det här helt enkelt. I alla händelser så kommer vi just nu att se hur uppdraget utspelade sig. Problemet som jag ser med det här uppdraget, det är att hela uppdraget är byggt kring den här landningen. Och det gör också resten av uppdraget förvånansvärt lätt. Vi kan väl snabba på det här lite.
Och här håller vi på och flyger in mot målområdet. Där har vi det ryska artilleriet. Här har vi F5-erna, här har vi oss. Och där detacherar vi tvåan för sitt anfall. Och samtidigt kommer vi in över logistikhubben här. Det intressanta med vårt anfall mot logistikhubben, det är faktiskt att vi identifierar den i första passet. Men eftersom brytpunkten låg lite udda, så tänkte vi inte mer på saken. Utan tänkte att ja, men det finns kanske någonting här som vi ska anfalla. Det fanns inte. Så vad vi helt enkelt fick göra, det var att svänga om och anfalla målet från andra hållet. Det här visade sig inte vara nödvändigtvis helt negativt. Därför att det gav bombkapslarna från tvåan tid att verka. De skjuter lite mot tvåan där med sina kulsprutor, arga som de är över att få en bombkapsel i huvudet. Och sedan så kommer vi in och fäller bomber. Vi blir också påskjutna en del, men lyckas avsluta jobbet till allas förträfflighet. Och om vi då också spolar fram lite, så har vi då mina försök till landning vid Senaki. Här har vi flera problem. Och det första problemet är ju då givetvis att jag försökte landa bortom lyktstolparna. Och det här var högst improviserat. Jag skadade reversatorn när jag gjorde det. Och det är inte avsett att man ska göra det. Som sagt, uppdraget är enligt en tråd på Eagle Dynamics forum buggat. Så där lyckades vi inte med vår första inflygning. Så här prövar vi då våran andra inflygning. Det hade varit intressant att se en rapport över vilka skador planet faktiskt ådrog sig. Men det är ingen tvekan om att vi faktiskt ådrog planets skador. Så här taxade vi framåt till punkten. Och där landar några helikoptrar. Men poängen är att när vi befinner oss här, så kan inte vi reversera. Ni ser att jag försöker göra det flera gånger här. Och här borta finns ett gäng träd och några hus. Vi kommer inte längre än så. Så synd på ett intressant koncept. Hade bara de gatlyktorna inte funnits där, så hade det här uppdraget antagligen varit klart för länge sedan. Men jag måste ändå säga att den del av uppdraget jag faktiskt spelade var faktiskt oerhört rolig. Så kudos till Heatblur för det. Jag får också be om ursäkt för lite out of character så här i TacView. Men jag kände att det var nödvändigt att förklara varför det här uppdraget saknade den andra delen. Och det var allt.